slut, den står där framme. Idag är det Vallåkarträffen. Inte för att vi ska dit och härja. Tror jag inte i alla fall. Nej, vi får se om vi pallar med. Däremot ska vi ut och härja i stan och ja, på någon grillfest. Och ja, en liten grillfest nu. Lite annat. Ja. Så vi vet inte riktigt vad som är planerat, mer än att vi ska äta korv. Ja, korv. Och sen har jag lagt på burnedäcken på M4. Så det här kan ju bli kul. Det kan bli fint. Det kommer att bli nice. Men det är ett jävla mög. Ja, det är ett jävla mög. Mm. Då kör vi. Klappar du lite nu eller vad gör du? Det är klapp. No battery. Tjena fan. Nu har vi stort Eriks kamera. Ja, nu är det kört. Nu är det kört. Nu ska vi ut och börna. Ja. Där kör han Erik. Erik som kom där va? Det var Erik. Ingen ser någonting. Va? Det var du som kom. Jävlar. Hördes det? Ja, det hördes kanske. Och ingen såg något här sen. Jätteduktig var det. Ja, det var det. Vallåkra. Du är framme. Tjena! Hallå mister! Han på? Ja, det tycker jag. Ser gött ut. Jag har nog däckrök. Woo!
Det kan jag säga. Men det var kul. Det börjar på fyran, bara slutar inte. Det bara matar upp och sen eldar. Ja. Hej Lund! Hej! Vad har vi här? Vad är nu detta? Professor har en V8. Ja? Vad är det för motor? Det är från en Mustang Foxbody. Okej. 5 liters V8. Ja. En vortekompressor på det. Ja. Som heter annan kam och insuga lite sånt. Ja. Härligt. Jävla fräckt. Fint. Yeah.
ska vara nöjda i morse. Men det är de inte längre. Jag har den inverkan på Tim. Att när han har nya däck, då tar hon slut när han träffar mig. Det var fett som fan. Det var nice. Fan fint. Jag kan också göra det. Det var gott va? Det var mycket gott. Det är bästa som är det. Färdiga här, de flesta har rullat. Ska ni till Vallåkra. Mina däck är helt färdiga så jag vet inte riktigt om jag vågar köra där igenom. Jag går hem och ställer bilen och tar en annan och sen åker vi med Tim ikväll. Det är planen. Du ska på kräftskiva. Ja, det ska jag. Ja. Det har varit nice till mig. Upp. Ja, nu kör vi. Vi ser om han har en tosing som börnar. Tjena! Vi väntar på att det händer lite race och sådant ikväll. Så ska vi nu käka lite. Han ska åka hem med hojen och vi tar en öl så länge. Jag känner helt så bränd jag i huvudet. Ja, du också för fan. Ja, vi väntar på Danne och medan vi gör det. Då vill han där som inte kan sitta still. Mm. Ut och cruisa. Han ska ut och cruisa. Det är kul att frilla in. Ja, du tyckte det. Du tyckte inte chans. Men det är inte här. Nej, jag har ingen kam med mig. Har du det? Nu körde fingrarna i bara.
köpte in från 2001. Det är jag. Som pengar. Jag har ingen pengar. Mm. Han har blivit en kall. Ja, lite faktiskt. Sluten står där framme. Ja, fuck! De har inte hört den. Nej. Ta nu ner den jävla kran. De hör inte dig. Det är långt när de lutar sig ur. Det går runt! Vad är du dum i helvete? Han blir stressad nu, titta. Ja, nu är han stressad. Ja. Hur ska det här gå på? Ja, det är frågan som går ungefär likadant som innan. Ja, det tror jag så. Han behöver komma mycket närmare. Han skulle mycket närmare. Mm. Det blev ungefär där han stod innan. Ja, faktiskt. Vi ser att det blir bra. Ja. Jag tror det. Tror du han är nöjd med den? Ja, men det tror jag. Ja. Jag tror han kommer säga så här, skitsamma, vi går. Det får bli här. Ja, ja. Ja. Okej. Okay. Det är fan kanon alltså. Det är... Ja. Tack! Så. Äntligen! Det är alltid någon som har inbrott. Många gånger var det på 20 meter, denna kan du inte parkera. Det är alltid någon som har invändningar här. Ja, som har hunnit inne. Va? Har väl Tim från 2001 sitta? Jag vet inte, men jag satt här sist och då blev jag ful. Okej. Okay. Ja. Vad var din mat? Jag har inte fått någon mat. Puss! Gasa snäpp. Snäpp. Växa ner den. De gillar det. Ja. Du behöver inte tösa nu förlåter hon dig. Ha? Ja, nu är det fest alltså. Så har jag gjort sitt. Det var inte jätterolig kväll igår. Hände inte så mycket. Det var ju mycket poliser ute. Det blev inga race. Kunde ju hänt lite mer action. Däremot var det jävligt roligt hos Hugo. Så stor och låg till hans familj som bjöd in alla. Och ja, grillade jävligt goda hamburgare. Och det var en kul tillställning med jävligt trevligt folk. Så det var skoj. Vi avslutar här. Tack för att ni kollade. Vi ses i nästa avsnitt. Ciao.